Najua kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitania. Mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa, tena mjinga. Nimejileta gerezani, tena sikuwaza ntakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe, sejuti. Maneno yalisemwa mingi sana, una wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe, sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme, nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme, nimekupendea nini. Qui traitait le virus de Ebola. Mais chose étonnante, c'est en 2016-2015 qu'on a dit il y a déjà ces médicaments. Or que pendant tous ces temps, Ebola tuait déjà les gens. Et en plus de cela, par rapport à ces propos, il disait il y a déjà quelques médicaments de virus qu'on avait déjà trouvés, mais ils attendent au moment voulu qu'on puisse déjà donner aux gens. Alors je me pose des questions des fois. C'est des fois la discrimination par rapport au cas ou comment. Parce qu'il y a certaines qu'on donne, vous venez de dire ici que non, il y a au moins 25 ou 30 sortes de traitements, n'est-ce pas? Des médicaments. Des médicaments. Contre Ebola. Non, contre le VIH. Vous voyez. Alors je me pose des questions quelque part. Il y a la discrimination ou les médecins nous cachent quelque chose ou quoi? Je ne comprends pas tout à fait. Les médecins cachent quoi? Dans le sens qu'il y a des médicaments qui traitent déjà le virus, mais ils ne veulent pas donner aux gens. Il y a des. Bon, en fait. Je ne sais pas. S'il vous plaît, est-ce que je crois que je comprends sa question. Je peux dire autrement sa question, peut-être. Moi, j'ai pas besoin de micro. CRN på mitt sätt. Om formulerar, ja, man kan säga det. Faktiskt han undrade att man, det finns möjlighet att få medicin. Det finns en del av sjukdomar som kan ha en lösning, som kan hitta medicin. Men varför apotekindustri, varför vi hittar inte medicin för en del av sjukdomar. Om jag förstår enligt informationer som jag har, jag vet ändå att apoteksindustrin, de har förmåga att skapa olika mediciner, flera mediciner mot sjukdomar. Men varför de gör inte så? Allt gäller om ekonomi. Om de investerar investera i en produkt, en medicin som ger inte dem bra inkomst, som de ska sälja bara till Afrika eller fattiga länder, då de får inte bra pengar. Det är därför de vill inte skapa mediciner för detta. Vi såg den med Ebola, vi såg den givet med VIH. De kunde, det finns möjlighet att skapa medicin. Men varför ska de få den på ekonomiskt sätt? Varför de? Det är därför de skapar inte medicin. Ibland det kan vara också politik ändå. Det är ibland politik som apoteksindustrin gör. De vill inte investera någonstans var de vill inte. C'est depuis 2012 qu'on a trouvé ces médicaments d'Ebola. Donc, enligt honom, det är sedan 2012. Jag har ingen information om detta, men jag vet ändå att
apotekindustrin har möjlighet att skaffa medicin för olika sjukdomar, flera sjukdomar. De gör inte den för att de vet allt gäller om ekonomi. Jag skaffar medicin, hur mycket får jag? Det finns ingen moral, det finns bara ekonomi. Nej, men det är ju, nej, det är förvisso sant, det finns ingen moral. Och det är ju inte bara på det här området som det kan vara dåligt med moral. Men låt oss höra vad du har att säga. Jag vill först be om ursäkt om de som kan inte franska för att jag ska prata franska. Ja. Och kanske senare de ska försöka översätta. Ja, du behöver inte. Bon. Moi, c'est d'abord une remarque, c'est pas une question, c'est une remarque. Et ma remarque d'abord vient à travers un étonnement. Moi, je suis étonné de savoir qu'aujourd'hui on nous dise que la médecine se développe. C'est vrai, la médecine se développe. Mais pendant que la médecine se développe d'un côté, les maladies aussi se développent d'un autre côté. Ça, on comprend pas un peu ce paradoxe. Moi, personnellement, je comprends pas ce paradoxe-là. Mais là où je suis étonné, c'est que les maladies se développent plus en Afrique. Mais pourquoi en Afrique que ça se développe? Mais je comprends, à travers un peu les informations que j'ai eues, les recherches que j'ai faites, c'est qu'il faut se dire la vérité, il ne faut pas se sentir. Il y a un projet raciste au niveau du traitement des maladies en Afrique. Non, laissez-moi dire ce que j'ai envie de dire. Et j'ai vu cela dans le cas de l'Ebola. Au Libéria et en Sierra Leone, quand il y a eu le cas de l'Ebola, il y a deux médecins américains qui ont été contaminés. Ils ont été rapatriés aux États-Unis, ils ont été soignés. Quand les ONG présentes au Libéria ont demandé à ce que les médicaments arrivent en Afrique, Obama lui-même, il a dit non, que c'est des médicaments qui n'ont pas encore été légalisés, qui n'ont pas encore eu des privés, qui appartiennent à des firmes, à des compagnies. Donc ça veut dire que les médicaments existent. Mais si on a les médicaments, pourquoi on laisse 1 million d'Africains mourir? Si ces maladies-là avaient apparu ici en Europe, là, rapidement, on voulait soigner les Africains. Ça, il faut se dire la vérité. Il y a un projet raciste. Peut-être que les gens ont compris que, bon, comme les Africains ont un mécanisme de reproduction très rapide, parce qu'ils font beaucoup d'enfants, donc il faut les empêcher d'avoir beaucoup d'enfants, pour ne pas que tout ça envahir l'Europe ici. Peut-être que c'est ce qui effraie les gens. Donc il faut créer des maladies en Afrique pour empêcher que les Africains se reproduisent. Et puis bon, voilà. Donc, moi je le dis haut et fort, il y a un projet raciste concernant le traitement des maladies en Afrique. Je vous remercie. Som jag fattar det. Det handlar om förklaringen till varför inte mediciner blir tillgängliga då i Afrika. Att bakom där ligger rasism. Och det är mycket möjligt att det är så. Och sen måste jag säga att jämfört med vissa länder som tidigt såg till att ge läkemedel för HIV till sin egen befolkning, som till exempel Brasilien, där man inte brydde sig om patentregler, utan man gjorde piratkopier eller vad man vill kalla dem, generiska kopier. Jag vill inte påstå att Indiens regering alltid är den bästa, men man har också där tillåtit generiska kopier, alltså mycket billigare mediciner. Och när jag var i Burkina Faso för snart 10 år sedan, så var en del av de HIV-läkemedel som användes i Burkina Faso kom från Indien och var väldigt mycket billigare än de. Ebola har varit relativt jämfört med HIV. Har det varit ett mycket, förstår du svenska? Ja. Ebola tror jag har rent numerärt, antalsmässigt, varit ett mycket mindre problem i regel. Därför att Ebola-epidemier har dykt upp och så gett ett antal sjuka och ett antal dödsfall. Men aldrig på samma sätt som HIV gjorde med början på 80-talet, när epidemin var känd. Och först på 90-talet började finnas medicin på 90-talet mot HIV.
Men jag håller med dig. Någon förklaring måste det finnas till, till bristen på läkemedel i Afrika. Och för all del på en del andra håll också. Och ett väldigt nära liggande, en väldigt nära liggande förklaring är ju ändå rasism. Det tror jag. Ja, vad har vi mer att säga? Ja, jag läste nu nyligen i en rapport att apropå om Ebola, alltså om vaccinet som de pratar nu om. Det står där att de började nu upptäcka den här vaccinmedicinen 2015, den 14 januari alltså. Och det är inte så heller länge sedan vad heter Putin i Ryssland alltså. De deklarerade nu att de hade nu tillverkat Ebolas vaccin, att de kunde nu hjälpa Guinea. Jag tror det är där de började nu testa alltså. Att jag själv vet inte om det kan bero på rasismen, att man döljer vissa mediciner eller denna saken som de tog upp apropå USA. Det kan också vara så att det kan finnas botemedel, men det är inte tillräckligt kanske. Så kan vara, vad menar du? Inte tillräckligt? Om botemedel är inte, om de kan inte tillverka till en stor mängd till exempel, då kan man inte hjälpa hela människorna som blev smittade där i Guinea och Liberia, så att man måste producera kanske en stor mängd. Och den som Ryssland gjorde nu är att de kan, de har kapacitet att hjälpa en stor befolkning som skulle bli smittade. Alltså. Det är bara den som jag vill tillägga. Alltså. Okej. Ebola vet jag väldigt lite om. Ja, jag förstår det. Jag tänkte fråga om blodgrupp. Ja, blodgrupp. Blod, ja. Hur många är smittad? Vilken grupp är smittad av HIV? Mer. Angående HIV. Grupp A, grupp B, grupp O eller? Jag vet inte att det skulle vara någon skillnad i risken för att få HIV i olika blodgrupper. För att det finns de med en läkare som förklarade om de som var par, man eller kvinna som blir smittade, de andra inte smittade. Det beror på kanske den person som har grupp O, de har en stark immunförsvar. Det har man aldrig sett i övrigt att på olika faktorer som bidrog till risken att få HIV eller till skydd mot HIV. Det har jag aldrig hört att man har kunnat visa. Men jag menar, samtidigt har jag hört enormt mycket genom, under de 35 år som jag har jobbat med det här sedan 81 och det publicerades det första. Och jag menar, allt ifrån att det här CIA och det påstods från Ryssland, från Sovjet då, och det har, jag menar, allting har sagts. Men när, at the end of the day, så måste man ändå se, dagens slut är ju inte här än, men då måste man ändå stanna för det som är visat i ordentliga studier och som är rimligt. Och blodgrupper har jag inte, vet jag inte om det spelar någon roll alls. Det förefaller mig osannolikt eftersom man tittar på det tidigare.
på 80-talet och innan man... Och sen verkade det inte spela så stor roll då med... Det var ju 95-97 som vi fick tillräckligt fungerande kombinationsbehandlingar. Det fanns tillräckligt mycket medicin. Så jag vet alltså inte. Kommer från USA. Det är utvecklade i USA. Det är skitbra. Det kommer från USA. Om jag vill säga så mycket. Okay. Men det är bara i Afrika procenten är just nu så stor. Varför? Det är den som jag ser. Det är rasismproblemet. Nu vill jag säga. Men jag vill säga en sista sak. Han pratade om abor. Du pratade om abor. Du ser i Afrika, vi brukar äta abor. Äta någonting så om abor, jag lyssnade. Men det var länge sedan vi bodde med aporna. Men ingenting som hände. Varför de bara 70- och 80-talet kommer och livet? Det betyder att det är någonting som händer. I mitt land till exempel, det finns en liten by som heter Soko i Bandoku. Man har bott tillsammans med Apo länge sen, men ingenting. De har inte HIV, men bara det är just nu HIV kommer och de försöker se det Apo som gav till oss HIV. Det är inte sant, jag tror. Vi har ju pendlat här om rasism fram tillbaka. Och vi fokuserar mycket på Afrika. Och nu har vi läkare framför oss här. Jag tänker ställa en fråga innan jag säger det jag vill säga. Men hur ser det ut för afrikaner som bor här? Nu pratar vi om Sverige, inte Europa. Hur ser det statistiken ut? Kan du berätta för oss, Lars? Hur det ser ut? Jag menar för HIV, ja. Men frågar du mig om statistik för afrikaner som bor i Sverige eller vad då? Ja, precis. Det vet inte jag, för jag tycker inte att smitta utomlands. Jag vet inte hur pålitliga de här statistiska data är. Men jag har haft ett antal patienter, det är inte vetenskap, men jag har haft patienter från Afrika som har fått HIV när de varit tillbaka. Och det är inte så märkligt i och för sig, för om man har sex när man är i Etiopien eller så och har etiopisk bakgrund och man har växt upp på annat håll, så är det klart att man kan smittas om man träffar på någon som har HIV. Jag kan inte säga, den här diskussionen om rasism och så är ju intressant av många olika skäl. Och däremot så är jag ju inte så intresserad av det här övertonen. Jag kan förstå att folk reagerar om man tror att det är ett uttryck för rasism, att man menar att vi vet till exempel att HIV är ett schimpansvirus rakt upp och ner, som vi åtminstone 5 gånger har gått över artgränsen från apa till människa. Och att HIV-2 är ett virus som finns hos Sotimangabase och som alltså sprids i Västafrika nu. Är inte det ett så effektivt virus som HIV, så det är på nedgång. Dessutom så på många håll i Afrika verkar ju det som epidemin håller på att minska. Jag ska inte säga klinga av, för det är för optimistiskt. Men det verkar ju som på många håll är det en gynnsam utveckling vad det gäller HIV-spridningen. Jag ska inte gå in i detaljer nu, det är meningslöst. Jättebra. Anledning på att jag ville gå in i det här, lite grått. Och det som några har sagt här, att det finns inte fokus på några sjukdomar som är där.
Vi tog en annan exempel, till exempel malaria, som man inte sätter fokus på forskningen. För att det kommer inte löna sig så mycket. Och liksom de där företagen som vill tjäna mycket pengar, de får sätta deras fokus på det forskningen som lönar sig. Det är ju ett problem, tycker jag, att stater har inte heller satsat pengar. I början USA, man satsade inte alls på HIV-forskning. Det var privat industri som var intresserad. Och det har lönat sig vad det gäller HIV, säkert. Hur det blir i framtiden får vi väl se. Men det är sant som du säger. Malaria har haft en period av ganska intensiv forskning när man upptäckte artemisin, som ju kommer från kinesisk medicin. Men det är inte ett fält som lönar sig väldigt mycket. Ett annat fält som inte lönar sig är barndiarréer. Och jag vågar inte säga ordet Afrika igen, men Afrika är förvisso ett område där många barn dör av ganska, på grund av att de inte har rent vatten. Och man använder inte bröstersättningsmedel även om mamman har HIV, eftersom det är farligt för barnet om inte vattnet är rent. Men det här finns många områden, ämnesområden, som borde vara föremål för intensiv forskning, som säkert skulle ge utomordentliga resultat om man investerade pengar i det. Men det sker inte, för att det inte antas vara lönsamt. Och det är alldeles riktigt. Alltså, till exempel vi som vi ser, vi afrikaner, vi väntar bara så att kanske i Europa eller väster som ska forska och göra allt och sen skicka till oss. Istället för att, som du sa, Brasilien och Indien som har brutit på den här patenten. Man skulle också göra samma sak. Jag tror inte att i Afrika de vet inte det här. De vet att man kan också bryta mot patenterna och tillverka de här medicinerna. Det kräver bara att man sätter på resurser, pengar. Det kräver det. Och sen att man inte till varje pris vill hålla sig väl med affärstekniska. Det finns olika schimpanser. Och där säger man att det finns HIV typ 1 och HIV typ 2. Mm. Inte bland schimpanser. Okej. Okay. Typ HIV 2 är hos Sutimangabeis, västafrikanska arter. Precis. Så att de har typ 1 är den som är spris över hela världen. Och den typ 2 ligger där i Västafrika, där, alltså någonstans. Att man ska kunna förstå varandra att det är inte en sjukdom som är tillverkad och exporterad till Afrika. Alltså. Men det finns där då, men det hade inte kanske spridit sig. Alltså. Jag tror det är så det står i vetenskapliga tidningar. Så vi måste förstå den för att vi själva ska rensaka oss. Och en sak till är att vi måste också kollabora med sexuellt beteende. Alltså. Det är där också problemet ligger. Alltså, det är så jättelätt att hela tiden skydda på andra. Det beror på dem, det beror på dem. Det beror på dig själv. Ta ansvaret på dig själv. Vad är din sexuellt beteende? Precis. Om du har flera olika sexuella partner, det är klart att du är bärande. Risken finns att du smittas eller du smittar också andra. Ja. Så att vi måste kunna lita på oss och rätta våra egna sexuella beteende. Tack så mycket.
Jag har en fråga. Den kommer säkert tillbaka. Okay. Apparaten menar jag. Faktiskt, vi pratar om HIV. Jag är en av dem som tänkte att vi får inte, ibland vi har mycket sjukdomar, men vi får inte rättsmedicin på grund av rasism. Det är mycket komplicerat än detta. Men jag säger, jag bekräftar vad jag sa. Afrika, vi har mycket problem med sjukdomar,